Isa, no? Du vet att det är valvår. Jo, faktiskt. Men jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Jag har absolut noll koll. Jag har lite koll. Jag gillar klimatfrågor. Man har inte riktigt bestämt mig än. Okej. Borde vi tillsammans kolla att vem vi borde rösta på, vilket parti och vad som egentligen är viktigt? Vi gör det. Vi kavlar upp armarna tillsammans och kör. Jag tycker det. Ja. Välkommen till Isa och Elenas valvår 2019. Vad har du hittat? Det där, jag sökte på svenska och det där, HBL har en sån här valkompass. Okay. Som man kan välja liksom, eller man kan säga att vilket parti man sympatiserar med. Okay. Och det där, här fick jag vänstern. Vilket en massa vänster. Jo. Parti. Intressant. Hur går det med din front? Jag hittade Yle Kioskis valibotti som är väldigt rolig, så att om du kollar här så har de en massa så korta klipp här emellan, så röstar man med emojis och det är lite som en chattfunktion. Wow! Det är kanske mer min grej. Mm. Oj! Jag gjorde valibotti och ganska intressant. Du har fått en svart häst där emellan. Ja, det där. Vad är det där? Suomen kommunistinen puolue. Oj! Kanske något att fundera på. Ja, det kanske inte känns någonting som jag skulle vara trygg att rösta på. Kanske det är meningen att man ska göra det här valkompassen för att hitta rätt. Men vi rekommenderar. Valibotti, Yle Kioski, Helsingin Sanomat har en, Yle har en, och så har vi HBL som är svenskt. Mycket bra. Yes.